Kul att du kunde komma. Kul. Du är ju på Headstone Productions. Ja. Ni är ju startade väl 2002 om jag har förstått det hela rätt. Jag tror att det blev 2003 när Okej. de räknade efter. Så det står fel på hemsidan. Ja, det gör det. Mm. Bra. Du får tala Det kanske skickades in mycket om det. 2002. Men vi firade 20 år förra året. Okej. Och ni bedriver ju turnéverksamhet, booking och turné och arrangerar. Ni har management och label management. Ja. Ska du förklara vad label management är? Ja, i början av Headstones tid så upptäckte vi att vi hade massa bra artister som inte hade skivbolag eller gav ut sig själva eller på olika sätt hade svårt att få ut sina skivor. Så vi hjälpte dem att starta upp sin egna label som vi hjälpte till att driva och fixa distributionsnät och sånt som behövs och hyrde på PR om de ville ha det. Så de då äger sitt eget material men att det kan släppas genom oss. Och det gjorde vi väl mer i början, kanske för 10-15 år sedan. Nu har vi skalat ner lite på det för att ge möjligheter för artister att göra det här själva. Men också att vi tjänar inte så mycket pengar på det. Men ja, vi gör det med vissa artister. Just det. Och ni bokar artister som pop, rock, folk, jazz, elektronisk musik? Ja, det är inte riktigt alla genrer, men nästan. Nästan alla, ja, precis. Och exempel, Dina ögon, Iris Viljan, Lonely Deer, Rebecca Karjord som skriver filmmusik. Mycket. Precis. Tonbruket som spelar jazz till exempel. Ja. Kommer jag ihåg att du var och sålde på Jazzhead sist vi träffades. Utifrån ditt perspektiv som produktionsbolag när du åker dit och representerar konstnärer. Hur tänker du då? När du åker dit? Och vad har du för nytta av då? Liksom, hur planerar du i din roll på de här mässorna? Är du där för att träffa andra musiker och konstnärer? Eller? Det beror nog på också vad dit är. Att jag tänker nog väldigt olika utifrån om jag ska till exempel till Jazzhead. Nu har vi pratat mycket jazz och Womex och sånt här. Men vi jobbar ju mycket med popmusik och jag har säkert varit på 30 olika popkonferensfestivaler runt om i Europa. Och då tänker jag annorlunda. Jag tänker annorlunda om jag har ett band som spelar. Så att det är nog olika beroende på alla de här förutsättningarna. Men om vi pratar just Jazzhead så var det väl en ny upplevelse att jag hade jobbat ganska länge inom pop, rock och varit på sådana festivaler och konferenser. Men det kändes lite som att börja om när jag började med jazz. Ett helt annat kontaktnät, en ny mässa. Så att då var jag väl tvungen att arbeta på annat sätt till en början. Sen liknar det lite, liksom, och likheterna är väl just det här som många har varit inne på med förberedelser och hur följer man upp och allt sånt där. Att det finns ändå någon slags generell grej. Men det finns Olika nätverk. Olika nätverk. Men just det här också som Tallinn Music Week kom upp här, att det inte finns ett konferensområde på samma sätt kanske, eller en mässa just. Att man jobbar olika i förhållande till det. Hur är festivalen uppbyggd? Vilka informella mötesplatser finns det som man måste snoka reda på och dyka upp på? Och så vidare. Ja, för du berättade om den där jazzmiddagen. Ja, precis. Berätta om den. Jo, men jag kanske har varit på Jazzhead i 5-6 år eller något sånt där. Och det gick rykten om att det fanns en middag med många av de större spelarna i liveindustrin. Till och med att vissa startade någon slags alternativ middag för vi som inte blev bjudna till den här coola middagen. Så vi satt på någon annan restaurang och samlade upp lite folk. Men första gången förra året så blev jag ju inbjuden dit. Ja. Så det tog lång tid att etablera sig på den här festivalen, komma in i nätverket och hamna Blev bjuden på den middagen. Ja. Så det tog liksom 6 år helt enkelt. Ja, och nu är jag nog inte bjuden i år så jag måste ha gjort något fel. Men ja. Och den alternativa middagen, är du drivande där då? nej, den dök bara upp 1 år tror jag. Men de kan vara väldigt viktiga såna här
platser som man snokar reda på genom att prata med bara vem som helst på de här mässorna. Att var ska du sen? Vad ska du se för band ikväll? Så kommer det fram att, ja men du vet väl att alla tyskar samlas på Der Spiegel på Eurosonic. Nu har det väl bytts tror jag, men att det fanns sådana här platser. Absolut. Kan jag vilja träffa tyska arrangörer och festivaler så går jag dit efter giggen. Och på min hem finns den där baren. Ja men precis. Ja. Det där är ju mest bara ryktesväg. Att man får bara prata med en massa människor om för att hitta dem där. Men när du åker och representerar andra, upplever du att söker du andra kontakter? Söker du liksom arrangörer eller söker du andra produktionsbolag eller söker du radiostationer? Eller har du ofta med dig någon slags plan när du åker ner? Och det beror också kanske lite på artister. Om vi har artister som vi är manager för så tänker man ju helhetsbilden. Då kan det vara intressant att träffa skivbolag och radio och andra. Men vi är ju mestadels ett bokningsbolag så att det jag söker, om man tittar igenom de här delegatlistan, är det radio så scrollar jag bara vidare för att mitt uppdrag är ju då att träffa arrangörer, festivaler och lokala bokningsbolag i andra länder som vi kanske vill ska representera vår artist där. Och då fokuserar jag på det. Och hur lätt är det att få de här mötena? Upplever du samma sak att folk säger ja, vi tar ett möte, men så dyker de inte upp? Det är någon slags hierarki där. Jag har också stått och väntat på möten som inte dyker upp för att det är den här festivalen jag verkligen behöver träffa. Som har jättemycket att göra och jag har missat mig. Men jag försöker väl kanske ha en blandad planering. Att jag vill ha några möten varje dag med sådana som jag har liksom fokuserat på att den här har jag inte träffat förut. Det är bra att liksom få lite tid och presentera mer vad man gör istället för bara lämna ett visitkort. Så fokusera på det och sen så är det bra att ha lite fri tid där jag kan gå runt, springa in i folk som jag har haft möten med förra gången. Som man då påminner om att men vi har setts förut. Och så, ja. Just det. Så någon slags blandning där med planerat men också möjlighet att springa iväg på den här någon reception med som något exportkontor har där man kan träffa folk. Och hur förbereder du dig? Här har ni pratat mycket om hur konstnärerna ska förbereda sig. Hur förbereder du dig med konstnärerna som du representerar? Ifall jag inte har ett band som spelar så pratar jag nog nästan inte alls med dem innan. Utan då åker jag bara ner och vet om att vi ska bygga ett nätverk för framtiden. Och jag vet ju vilka territorier vi saknar representation i eller vilka vi fokuserar på av olika anledningar. Så då är det inte så mycket förberedelser med artist. Men om det är någon som spelar så beror det kanske också på hur länge vi har jobbat ihop och hur bra vi känner varandra, hur mycket jag kommenterar och saker att tänka på. För ett showcase-konsert för mig är det viktigt att den blir lite annorlunda mot en vanlig konsert. Många bokare kan välja att gå in bara de sista 10 minuterna. Då måste det hända något intressant också att man tänker på sånt. Man också viktigt att spela hela tiden. Man 30 minuter så måste man spela 30 minuter. Så att inte någon kommer in de här sista 5 minuterna för att bara se lite snabbt vad det är och så står inget band på scen. Just det. Så där kan det vara. Så du coachar liksom ja, men det kan vara bra att tänka på vissa saker. Och det här med off-Womex då? Alltså spelningar som inte ingår i det. I Köpenhamn, jag var på Womex i Köpenhamn till exempel, så var det mycket svenska band som spelade off-Womex. Jo. Hur välinvesterade pengar är det utifrån ditt perspektiv? Det är väl också när man tackar ja till att spela på en showcase-festival så är det viktigt att kanske ha förkunskap om festivalen. För vilken scen är bra att spela, vilken dag är bra att spela, vilken tid är bra att spela. 18 är inte bra för då alla äter middag. 23.30 är inte bra för att då är alla trötta eller fulla. Vissa spelställen där alla går, där man vet att alla kommer in. Vissa spelställen ligger lite utanför området. Folk är lata och orkar inte gå dit. Så att där finns ju också en aspekt av hur ska vi göra det här? Ska vi tacka nej för att det är en dålig slott? Eller ska vi... Ja. Och eftersom det är så pass svårt
och få folk till de officiella, så kan jag tycka att de här off-festivalspelningarna kan vara väldigt bra att göra. Men där kanske man mer ska tänka på då att bygga publik och man berättar det såklart för alla. Så att just om den här radion är intresserad så finns det ett gig här också. Ja, men det blir väldigt mycket band och väldigt mycket musik och svårt att få folk till allt. Southby är väl ett utmärkt exempel på det. Ja, där det känns lite... Åka dit och spela en spelning verkar... 300 band som lirar. Liksom. Jo, nej, men där är ju också... Alltså, visst, man måste fokusera, men... Ja, det är svåra avvägningar helt enkelt på vilken festival är det bra att göra vad på. Ja, just det. Och när du kommer hem då och har representerat konstnärerna, hur ger du någon feed? Frågar konstnärerna dig då? Hur var det Mattias? Hur gick det? Är det någon som ringer då? Ja. Och speciellt om någon har spelat så är det väl bra att liksom, visa på vilka som var där. Och vilka Men om du bara är nere och bygger nätverk, hör de av sig då och frågar hur gick det? Nej, egentligen inte. Nej. Skulle du vilja det? Nej, jag tänker att det viktiga är väl kanske när vi väl har ett samarbete etablerat, så vill jag ju såklart att artister ska lära känna dem och de kommer träffas när de då är i Frankrike eller vad det nu är. Just det. Men mitt jobb är ju att avlasta artisten så att den inte ska behöva tänka på allt det här och tänka på vilka bokningsbolag finns det i Tyskland. Måste jag lära mig alla dem? Nej, det är väl det som är idén, att du inte ska behöva göra det. Just det. Men det som Peder pratar om, att han måste vara aktiv själv. Ja. Känner du att du behöver be konstnären om att vara aktiv själv? Eller känner du att du liksom får det automatiskt av konstnären som har skaffat, som har valt att ha er som bokningsbolag och representant? Där är olika, och det tror jag är från person till person. Vilka som är aktiva kanske naturligt och trivs med det. Då kan jag få massa av de här mejlen med att jag pratar med den här arrangören, kan ni ta det vidare? Och så fortsätter jag med det. Och vissa artister vill inte vara aktiva på det sättet. Nej. Och då är det så. Och då blir det kanske mer jag som jobbar för den här livekonserten. Men och du som ni åker varje år i princip på olika mässor. Och har gjort det under många, många år. Upplever du att du får valuta för pengarna? Ja, både ja och nej. Jag har väl börjat åka mindre nu, tror jag, när jag känner att jag har etablerat mig på den europeiska marknaden. Utom på middagen där förstås då? Ja, men precis. Ja. Jo, nej, men jazzen var en ny genre, så då var det viktigare för mig att åka. Men då åker jag ju bara på en festival. När jag åker på popmusik så åker jag nu åker jag på 5-6 per år. Tidigare gjorde jag dubbelt så många. Just det. Eller mer. Och då kan det vara bra att åka till Tallinn några år i rad för att lära sig hur den festivalen fungerar. De här festivalerna går upp och ner i mode. Ibland är det jättebra att spela en viss period och sen så kanske det inte är lika attraktivt längre för att branschen är inte där i samma utsträckning. Ja, just det. Så läsa av sådana där saker. Ibland känner man ju såklart att man har åkt och att det är så här, okej, nu verkar det här vara på nedgång eller jag fick inte ut vad jag ville. Ibland får man ut jättemycket för första gången på något som man inte alls trodde var viktigt. Så och det kostar ju pengar. Så man måste ju försöka göra det bara så billigt som möjligt. Precis. Och hur mycket känner du att du får stöd av att Sverige är representerad via Export Music Sweden på de här mässorna? Ja, nu har jag väl åkt runt i 20 år snart. Och det har ju varit lite upp och ner i närvaro. Men det känns mycket bättre nu och framförallt inom jazzen. Sen när det gäller poprock så är det ju så mycket fler festivaler så att jag förstår att Export kan inte vara överallt. Men jag har ändå fått hjälp också med att komma dit. De stödfunktionerna fanns inte alls tidigare men finns nu, att man kan få i alla fall delvis bidrag. Så då är det mycket lättare att chansa också. Just det. Men vissa festivaler åker jag på eget bevåg och utan hjälp. Eller liksom det är också det att man får välja vart man tror att man är viktig. Det finns en fråga där. Ja.
Ja, jag tycker att de har blivit bättre. Att det är lite mer crossover, om man säger så. Tidigare, de första åren, så kändes det väldigt mycket jazz. Och lite konservativt. Men nu känns det som att det har ändrats. Och vilket är större anledning för mig. Jag är där för dem. Jag jobbar med lite mer gränsöverskridande. Sådär. Så jag tycker att det är bra. Men där är också Tallinn Music Week har ju en viss jazzdel som också är bra. Sen har jag inte varit på så många andra, utan det är mer poprockfestivaler jag har koll på. Nej, men jag har väl regelbunden kontakt med mina artister, men inte just om det. Alltså just en specifik festival. Utan det är ju mer generellt att ska vi ta oss utanför Sverige, ska vi börja med Norden. Och det har jag med mig och det är olika för alla artister. Så att jag kan ju stå och träffa någon från ett visst land och bara prata om en artist, för jag vet att det är fokus på den i det territoriet och skippa de andra. Men det är inget vi pratar igenom inför varje mässa. En sista fråga. Ja. Jag träffar ju massa artister också såklart. Och det bästa är väl bara att säga hej, säga vad man gör och att man hörs efteråt. Det är bra. Och sen, jag försöker, om mejlet säger hej Mattias, så försöker jag svara på det och ge någon slags feedback. Om det finns ett tänk till varför jag just har fått det här. Men annars kan jag vara dålig på att svara. Mattias, jag vill bara meddela att även jag som myndighet när jag åker får massor med mejl. Och kan du hjälpa? Kan du liksom? Så är det ju så. Bara man åker på de där och står i den här listan, ni vet, så får man en massa mejl om att nu turnera det här bandet i Europa. Köp oss. Ja. Tack Mattias. Tack.